tema familjen. Vi beskriver bilder. Vi tränar pronomen. Vi tränar adjektiv. Bilderna är från Pixabay och jag som läser heter Lina Bordfar-Barma. En familj. En stor familj. En glad familj. En stor och glad familj. Pappa har kort hår. Pappa har mörkt hår. Pappa har kort, mörkt hår. Mamma. Mamma har långt hår. Mamma har ljust hår. Mamma har långt ljust hår. Stora syster. Stora syster har långt hår. Stora syster har brunt hår. Stora syster har långt brunt hår. En familj. En glad familj. Pappa har kort hår. Pappa har mörkt hår. Pappa har kort mörkt hår. Mamma har långt hår. Mamma har brunt hår. Mamma har långt brunt hår. Storebror har kort hår. Storebror har mörkt hår. Storebror har kort mörkt hår. Lilla syster är en bebis. En familj. En stor familj. En glad familj. En stor glad familj. Pappa har kort hår. Pappa har ljust hår. Pappa har kort ljust hår. Mamma har mellan långt hår. Mamma har mörkt hår. Mamma har mellan långt mörkt hår. Moster har mellan långt hår. Moster har mörkt hår. Moster har mellan långt mörkt hår. Moster håller om sina syskonbarn. Håller om. En familj. En liten familj. En glad familj. En liten glad familj. Pappa har kort hår. Pappa har brunt hår. Pappa har kort brunt hår. Mamma har långt hår. Mamma har brunt hår.
Mamma har långt brunt hår. Mamma är gravid. Mamma har en bebis i magen. Pappa håller om mamma. Pappa kramar mamma. Håller om. Kramar. En familj. En liten familj. En glad familj. En liten glad familj. Pappa har lockigt hår. Lockigt. Pappa har mörkt hår. Pappa har mörkt, lockigt hår. Mamma har långt hår. Mamma har brunt hår. Mamma har långt, brunt hår. Mamma håller om sin dotter. Pappa håller om mamma. Mannen håller om sin fru. Mannen håller om sin partner. Partner och fru är samma sak. Den man lever tillsammans med. Min och sin. Min mamma heter Lisbeth. Jag håller om min mamma. Hennes mamma heter Iman. Hon håller om sin mamma. Här blir det hennes och sin. Min och min. Min dotter heter Ellen. Jag håller om min dotter. Hans dotter heter Olivia. Han håller om sin dotter. Hans, han, sin. Min, jag, min. Här har vi personliga pronomen. Jag, du, han, hon, den, det, vi, ni, det. Här har vi possessiva pronomen. Possessiva betyder att man äger någonting. Mitt hus till exempel. Eller min bil. Det är positiva pronomen. Min, mitt, mina. Din, ditt, dina. Hans, sin, sitt, sina. Hennes, sin, sitt, sina. Dess, sin, sitt, sina. Dess, sin, sitt, sina. Vår, vårt, våra. Er, ert, era. Deras, sin, sitt, sina. Oj, paus. Så jag kan bli min. Eller jag kan bli mitt. Eller jag kan bli mina. När använder vi vilket ord? Det kommer vi till i nästa. Om det är ett en ord så är det min. Ett ord, då är det mitt. Många, alltså plural, då blir det mina. Om vi säger en säng, då är det min säng. Om vi säger ett hus, då är det mitt hus. Men om vi säger bilar, många bilar, då blir det mina bilar. Ett annat exempel är en fru. Han håller om sin fru. Men om vi säger han håller om hans fru, då betyder det något annat. För om han håller om sin fru, då är det sin egen fru som han är gift med. Men om han håller om hans fru, då håller han om någon annans fru. Det kan ju bli lite konstigt.
Så det får bara först ha koll på. Vad blir det om vi har en son? Min son heter Erik. Jag håller om min son. Det blir samma. Min son. Hans son heter Isak. Han håller om sin son. Sin son. Vi fortsätter med familj. En familj. En liten familj. En glad familj. En liten glad familj. Pappa är ensamstående. Ensamstående. Han har ingen fru eller partner. Och pojken bor inte med sin mamma. Pappa har kort hår. Pappa har mörkt hår. Pappa har kort mörkt hår. Pappa har blåa kläder på sig. Sonen har kort hår. Sonen har mörkt hår. Sonen har kort mörkt hår. Sonen har vita kläder på sig. Pappa håller om sin son. Pappa håller om sin son. Morfar har kort hår. Morfar har grått hår. Morfar har kort grått hår. Morfar har en skjorta på sig. Mormor har kort hår. Mormor har grått hår. Mormor har kort grått hår. Mormor har lila kläder på sig. Morfar håller om sitt barnbarn. Mormor torkar munnen på sitt barnbarn. Sin sitt, en ett. Sin, en. Sitt, ett. Exempel, en mamma. Då har vi en. Hennes mamma heter Iman. Hon håller om sin mamma. Men ett barn, då har vi ett. Hennes barn heter Ellen. Hon håller om sitt barn. Så sin mamma, en mamma. Sitt barn, ett barn. En morfar. Hans morfar heter Mahmud. Han håller om sin morfar. En morfar, sin. Ett barnbarn. Hans barnbarn heter Ellen. Han håller om sitt barnbarn. Ett barnbarn blir sitt. Vad blir detta? En mormor. Hans mormor heter Sara. Han håller om sin mormor. Just det, sin mormor. Ett barnbarn. Hennes barnbarn heter Ali. Hon håller om, just det, sitt barnbarn. Sitt barnbarn, för det är ett. Vi går vidare med en och ett. Att det skiljer sig åt. Vi har då vit eller vitt. Vi har en t-shirt. Han har en t-shirt på sig. Han har en vit t-shirt på sig. Vit. Då är det för att det är en. Så en och vit. Ett linne. Ett. Hon har ett linne på sig. Hon har ett vitt linne på sig. Ett. Här. Vi har ett linne. Ett. Blir vitt. Ett blir vitt. En blir vit. Så här ser färgerna ut, uppdelat på en och ett. En vit, ett vitt. En gul, ett gult.
en grön, ett grönt.